IP Catering är en komplett catering som jobbar med kvalitetssäkrade råvaror. Vi bjuder in kockar från hela världen till vårt internationella kök. Vi kan leverera supén till er eller till vår festvåning. Och vi har julbordspremiär den 27 november. IP Catering garanterar er god service där ni vill ha den.